Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till Dunderspelare, inte bara till Dunderspelare förstås, utan till GTA-comebacken. Och det kommer rullas ut, vi har inte bestämt exakt vilka dagar som GTA kommer komma och vilka dagar som Overwatch kommer komma. Vi håller på att reda ut det internt nu, håller jag på att bli påbackad av fin gästen. Presentera dig själv. Figglax Figberg! A.k.a. Figgen, a.k.a. Trapphård. Ja, kärt barn har många namn brukar man säga. Så Figgen är med här. Och ska lira GTA med oss. Och det här blir ett gammalt... Aj, aj, aj! Ja, det där gick ju bra. Den starten. Det där var ju fusk. På gränsen till fusk. Det jag skulle säga att vi skulle göra var att vi ska köra någonting som vi har kört tidigare på Dunderspelar. Som är att någon sitter på en motorcykel eller fyrhjuling. Och sen ska de andra via luftburna fordon då tackla om kullen. Mm. Jag försöker ta koll på den helt enkelt. Jag tror jag byter helikopter för den lät så himla mycket där. Du, min fyrhjuling överlevde tydligen. Vi gjorde det? Ja. Ja men gud vad bra, då kör vi då. Ja, har ni valt era fordon? Ja. Hur ska vi göra nu då? Om man tar dig så får man bli jagad själv då, eller? Ni får marken bli jagad själv. Vi skulle kunna göra så. Vi kan ju vara lite flexibla, känns det bra? Ja. Så kör vi så. Men det jag vet, det är att fuck you, nu drar jag. Det är att Adrian ska dö. Hörs noobs. Noobs, vänta, här får man se... hörde du Figgen? En tvärsväng där. Ja, nu jävlar, jag ska propellura han i huvudet. Jag ska parkera mig under ett stort träd och så får ni försöka ta mig. Haha, vi är rolig. Riktig, riktig mesattityd. Oh shit, jag hörde på komradion att de hade mig. Kom igen då, jag kör mot trafiken. Och så går du med och gasa, jag glömmer glasa! Nej! Figglas! Figglas! Vad är det som händer? Wow! Det small. I will remember you. Vart är du, Adrian? Jag ta mig tillbaka till flygplatsen nu för att hämta mig. Blir du påkörd? Det här var ju goda nyheter. Mycket goda nyheter! Nej, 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 jag blir trakasserad! Det är Holiday Road-bilen som trakasserar dig också. Nej, det kommer Figgen. Nej! Inte mycket, not this way! Not this way! Nej, ge mig! Ge mig! Alltså, kolla vilka sopor de där två. Kolla på dem! Kolla på dem! Nej, men här! Här är ju Figgens roadblock! Tusan! Ja, där kommer du inte förbi! Nej, jo, jag vill bara svänga förbi det. Nej! Nu drar jag. Ni vet vad man brukar säga. Vet du vad? Röd Adrian är inte en nuvarande Adrian. Röd Adrian om dagen håller dockan bort. Ja, vilka poeter ni är. Ah, nej. Oh, scheiss. Nu är jag tillbaka till brottsplatsen, till flygplatsen. Holy smokes. Är Figgen tillbaka här också? Jag vet inte om Figgen är tillbaka här. Jag är i ryggen på er. Nej. Ah, kommer det bil? Här kommer det bil. Hur kan jag ta mig härifrån? Nej! Det blir inget Figglas, det blir inget. Jag måste dra nu. Kan stå här eller? Ja, det handlar bara om att jag inte ska ge bort mig och du... I peace call! Jag försöker hålla mig runt här så att Figgen inte behöver leta reda på oss liksom. Mm, du menar så. Ja, men jag har ju scouting skills deluxe, så det är lugnt. Det är ett sätt att göra det på. Jag håller Adrian. Nej, där ser jag. Det är dags att bli body slam sammad. Jag ser dig där. Body slam sam måste användas nu. Osvikt. And his name is John Cena! Du, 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 du. Jag är ute på öppet fält, så det är bara att komma och hämta mig nu, boys. Boys? Boys! Mm. Boys! Var du, krockade du med polishelikoptern, Figgen? Ja då. Wow! Han studsar som en liten gummiboll här! Andreas? Och som en gummiboll kommer jag tillbaka till dig. Ja, det är sant. Det är i och för sig väldigt sant. Hej, Figgen. Läget? Hey. Bra, eller? Men det är dags att göra slut på Adrian! Nej! Yeah! Jag lever! Jag lever och frodas, sen kommer Figgen! Ah! Vänd på den här jäkla mackapären! Jag har inte all tid i världen! Jag har inte all tid! Nu är du dönde! Nej, nu kommer Figgen där också! Nu kommer Figgen! Nej, jag kyss till bara med mig! Ja. Det är polis överallt! Han krockade! Tre trattar efter mig, vart tog den där vägen? Där. Down, get out! Jag ska ta Figgens helikopter nu så gör vi en liten switcheroo här. Jaha, ja. Kolla, Figgen hoppar ut på fältet och bara parkerar. Jaha du, Figgen.
Vad händer nu då? Ja, nej, det där var inte meningen att det skulle hända. Åh, herregud, jag har inte kört. Jag fick punka. Huvudpersonen ska inte misslyckas. Politin sköt punka på mig. Men herregud, hur fan kör jag helikoptern? Aj, aj. Du kör på de här numpadsen. Jag har ju numpad. Nähä, men då vet jag inte. Då får du köra med musen. Kör med musen. Annars. Jag hoppas det är okej att ringa Lester. Ja, ja. Lester är bara Lester. Jag har två hjul på mig. Ah, jag kommer inte någonstans. Nej, men nu kör vi. Nu kör vi. Hello. Förresten, till alla tittare medan Figgen ringer Lester. Om ni tycker det är kul att vi är tillbaka med GTA-serien, var inte blyga! Damma på en tumme så vi ser att ni går igång på det här lika mycket som vi gör. Nu ska vi se om det blir. Figgen! Okej, rakt så är det lugnt. Där. Jag har hittat förbrytarna. Ja, men den här jävla fanskapet. Får jag ta en motorcykel om jag hittar någon? Nej! Jo, det får du. Ja, men det får du absolut göra. Så länge det är öppet tak så man kan bli helikoptrad. Ja, och knuffad och allt möjligt. Precis, helikoptrad, det är ett uttryck. Nu gör vi helikopter. Oj! Alltså, jag kommer inte härifrån i jävla... Nej, men du ska inte... Hur kan du riktigt flyga av där? Men han betalar... Alltså, jag är ju så dålig på helikoptern. Politi... Åh... Dritt! Akta träden! Varför finns det träd? Varför finns det träd? Ja, för att du ska kunna köra in i dem, tror jag. Det är ju den eviga frågan. Vem har upp... Varför? Ingen som gillar dem. Jag mår inte bra. Varför finns det silos? Varför finns det? Jag må byta vehicle. Du må göra det, Figgen. Under dig själv. Vart är det här fanskapet då? Ja, det där stod utanför mitt garage bara. Jaha. Av någon anledning. Då ska vi se, då ska vi hitta ett nytt flygfär då. Ja, det borde man kunna fixa. Det låter som du nyss har fått stryk, att du liksom återhämtar dig. Du ligger bara... Ja, men jag har ju nyss fått stryk. Why me? Då ska vi se här. Woo! På väg till nya destinationer. Gang attack! Varför i hela friden är en gang attack här? Jag undrar jag med. You ain't going nowhere, säger de till mig. Vänta. Oj då. Figgen, välkommen till gangattacken. Tack. Men jag vill inte ha en gangattack! Jag vill ha ett flygplan. Figgen, det här flygplanet du ser lämna flygplatsen nu bakom dig. Det kommer bli din död. Japp, det kommer bli din död. Kom igen. Figgen, du ser den här snubben som blev dödad i en gangattack. Han kommer inte döda dig överhuvudtaget, för han är död. Alltså, jag är dålig med helikopter, vilket tittarna för många gånger har berättat för mig att jag är. Så du ser ut att börja ståla, tycker jag. Så är jag desto sämre med ett flygplan. Alltså, jag tycker att du ska lyssna för mycket på folk som säger negativa saker. Okej, bra. Oh, jäklar vad jag är dålig! Jag höll på att hamna i plurret nu, men jag klarar mig. Det är ingen fara. Jag tycker det är onödigt att du trycker ner dig själv. Sökes. Jag får såna déjà vu-upplevelser just nu. Vart är du, Figlas? Jag glider ju som en jävla dåre. Har vi kört det här tidigare? Kan vara, vi brukar köra det här på dundspelare. Ja, men då är det mycket möjligt att det är därför jag får en massa flashbacks. Vietnam-flashbacks. Vänta. Är det där, Figgen? Eller? Ja, där borta, va? Du har ändå rört på den en del. Nu kan jag ju berätta för dig att det kommer inte hjälpa dig speciellt mycket. Kommer att upphöra. Jag letar efter fordon. Ja, det ska vi ju tycka nu. Kommer upphöra det med. Hej! Jag försökte suicida honom. Jaså? Men det slutade med att jag fick betala priset. Jaha, med ränta. Där, Mr. Nator. Jag är på väg. Lugn och fin nu, Figlas. Lugn och fin med eller er. Kör jag ner i marken? Nej, för jag har hjul. Nej, för jag det här planet är sämst! Jag gillar att du ska ringa en mittplan. Jag ska ringa en mittplan. Gör det du. Jag gillar att polisen poppar i mina jävla däck. Är jag på väg mot marken? Nej, jag har hjul. Det är ingen fara, det är ingen fara. Hallå, Rednex. Har ni inga roligt jag kan köra? Skulle inte du ringa Lester? Eller hade de blivit sönderskjutna det också? Det är klart. Det är klart? Ja, alltså jag har inte polisen där på mig längre. Ja. Just nu är jag på väg mot mitt plan. Mitt flygplan. Det är så bra. Det är så mycket bättre än de där andra. Det är dåliga. Så bra. Oh, jag kommer kolla mig så hårt. The rolls are reversed! Nej!
The rolls are reversed! Ah! Oj, oh, vilken faceplant! Du, din slingel, vad gör du för någonting? Jäklar vilken airtime jag fick. Oh, det där kan inte ha varit bra för kroppen. Jag verkligen flög som en vante. Finns det verkligen inga motorcyklar här, alltså? Det är som ljudmusik för mina öron, Figgles. Ja, du ska inte ha. Jag blir här som en jävla dåre. Nu du Figgen. Nu du Figgen. Nu har jag ett flygomoplan. Jag tar en röd helikopter för att jag vill inte att blodet från Figgen ska synas. På min... Bra där, Adrian. Tack, Andreas. Tack. Jag skulle vilja ha en rosa helikopter, men man kan inte få allt. Nej, vet att jag, de som sjunger den låten, jag kommer inte ihåg vad de heter. Jag såg dem live när jag var liten. Oh! Nu får jag jättemycket déjà vu-känslor, så det känns som vi har snackat om det tidigare. Alltså, ska jag berätta vart jag såg det? Ja. Det kanske, du kanske på lätten trillar ner. Jag såg det när jag var 13 år på Stadskampen i Västerås. Gammal TV4-program. Ja, men det såg jag med. Nu får jag så mycket déjà vu nu så att det är helt sinnessjukt. Alltså. Du kan knappt hantera det. Nej, I'm broken in my head right now. Vem är, beställde någon in en bässra? Ja, någon gjorde det. Inga namn nämnda, inga glömda. Men vad fan, jag är ju så dålig på det här. Då är landningsställen. Ja, men det är för att det ska bli lättare att träffa dig, Figgen. Du låter som Färdnads mamma. Var det medvetet? Nej, jag ville låta som den stora, stygga vargen. Va? Ja, men det låter som här du. Det gör den väl inte? Jo, det gör den, för den är stor och stygg och den har mormors kläder på sig. Men lyft då! Hur fan hamnar jag i plurret med? Alltså... Ja, det undrar jag med, Adrian. Hur hamnade du i plurret? Funkar den inte nu längre? Nej, men det är klart, den dör av vatten. Den dör direkt av vatten. Alltså, om man inte har flyg precis i närheten borde man ha bil, tycker jag. Ja, ja. Ja, men gör det. Och lite flow. Du tycker det? Men, nu vill jag hitta en motorcykel. Jag vet inte vem av de där prickarna som är vem. Så jag åker mot någon. Oh, jäklar, där flög du. Den där bilden var väldigt fin. Jag såg själv en bil som bara susade förbi ett stridsflygplan. Ja, men det är ju så. Det är ju så. Okej, det känns som Figgen just nu är champion i det här. Champion, champion. Ja, jag åker bara och letar efter något. Nu! Vad jävlar! Vad du skräms! Vad du skräms! Pengar. Och då fick du Figgen? Nej. Vad? Nej, för en explosion på typ en halv meters avstånd, det dödar inte. Ja, jag har ju varit där och försökt göra med. Han är immun mot det. Men Adrian, det är snipers nu. Det är inte okej. Okay. Är det snipers? Men kör snipers du, jag kör ju flygplan. Jag är bättre i luften än vad jag är. Ja, jo, det ger inte dig själv tillräckligt med cred, tycker jag. Nej, nu ska jag visa vad jag går för. Alltså, jag skulle vilja ha nya bakhjul. Du skulle det? Man kan inte få allt, Figgen. Jag tar mina framhjul också nu. Där, till exempel. Ah, nej! Ett till däck! Alltså, jag vet vart ni är. Jag kan inte garantera er säkerhet nu. Du kan inte det? Nej, lyft bara planet nu. Lyft planjävel. Jaha. Ja, det är så det är. Ja, men då så. Men vadå, du? Han ligger ju här! Kunde jag inte få köpa på dem? Nej! Fy fan! Vilken doidbag. En doidbag? Ja, men jag bröt mot reglerna. Okej, jag ändrade reglerna. Och jag klarar mig upp, reglerna. Upp i luften hela dagen. I helikopter? Nej. I ett helikopterflygplan? Bara i flygplan. Aha, där kommer Figgen med en golfklubba. Åh oh, nej, det ramlade av. Nu, men du, nu så, vi nu måste ju ta bort det sista däcket också om vi ska fortsätta. Grabbar! Au! Gissa vem? Papsen kommer med flygplanen och bråttom här. Jaha. Så där. Jag var förvånad jag blev. Åh, oh, nu ska jag undra mig själv till lite. Åh, oh, jäklar vad svårt. Herregud, vad har ni gjort med den här? Jag har använt den. Herregud, det är som att åka på is. Ja, I know. Det går ju inte. Kom och ta mig då, jag är rätt tuntar. Jäklar, ni får inte skjuta på. Vad håller du på med, Andreas? Ja, men jag bytte. Vadå bytte? Jag ändrade reglerna. Oh, men ja, det är ju inte så att det är ju handikapp som du bara skriker om det här. Kolla, jag kan inte... Ja, men det är det. Men då tar jag en Mexican food truck här borta då. Gör det. Jag tar en Mexican food truck. Men det är ju precis bredvid mig, jag måste ju dra, jag kan inte stå här. Kill that hunger. Står det här, min hunger för blod är det som de syftar på. Ja du Adrian, nu ska jag köra på dig men... Nej du Andreas, det ska du inte alls det! Ska jag visst det, för den här bilen är jättesnabb. Nu så. Jag den där en välte.
typ på en gång. Vilken tur att den hade momentum så den kunde ställa sig upp. Vänta. Nej! Jag fick den i huvudet! Han gav mig en lavett med vingen där. Men tur att det inte kommer en Mexican fucking food truck! Lite mexikansk musik nu då på det här. Mexikansk musik! Nej! På det här! Jag måste springa till fots! Jag måste klara mig! Nej! Som hade beställt mat här borta. Ja. Betyder det här att Andreas är vinnaren av avsnittet? Nej, jag vet inte om det betyder det, men det är jag som sitter på den. Ja, jag tycker tittarna får avgöra vem som har vunnit det där avsnittet, som har haft lite allt möjligt. Figgen har den förstås haft. Den har haft en supertrasig fyrhjulig mexikansk food truck. Crème de la crème flygning av mig. Jag har inte haft det där avsnittet. Nej, det känns väldigt gött att vara tillbaka med GTA och... Outside! Nej! Jag ser på dem där rakt in i trädet! Jag klarade mig. Tumma jättegärna upp videon om ni gillar att vi är tillbaka med GTA. Glöm inte att spana in Figgen och hans kanal som ligger i beskrivningen. Han kör också väldigt mycket GTA. Så hörs vi snart igen. Hejdå! Toodles! Hej!